Jag heter Daniel och jag gillar film. Men när jag var ungefär 19 år så fick jag en synnedsättning. Och det gjorde att det blev lite svårare att hänga med i filmer. Så till exempel när jag är på bio och det hoppar framåt i tiden och så står det 6 månader senare. Då kan det vara lite svårt. Men med hjälp av syntolkning, då kan jag hänga med plötsligt och förstå att nej, han dog faktiskt inte. Utan det där var 6 månader tidigare. Så det är vad syntolkning är för mig.